tycker jag inte är trevligt. Det här tycker inte jag är trevligt alls. Jo, men det här är ju min säng. Först när vi klev in i det där huset så tänkte jag, gud vad gott, lite bär och grejer. Så såg jag den där likpåsen. Jag gillar inte att den här fågeln ligger och knullar osten. När jag såg bordet så tänkte jag, gud vad gott med hallon. Det var ett lik. Typ, ja, här får ni godis. Och förresten, jag har doppat det i bajs. Jag tycker det är äckligt. Tycker du? Fattar du vad gott som de här staffelierna? Ja, det tror jag. Den största utmaningen för mig, det blir ju allt snusk. Alltså, jag pussar ju inte min kille när han äter kött. Nej, never ever. Vi har varit ihop 8 år. Han snuskat i munnen så får, då borstar han tänderna så är det ändå inte först några timmar liksom. Det kommer jag ju... Det är ju den största utmaningen. Det är ju så. Alltså det är så äckligt. Jag tänker att förhoppningsvis så blir det ju inga djur på ett tag. För det är väl det som jag kan tänka att det kommer bli jättejobbigt.